Jag ska rita en egen rättvinklig triangel med en vinkel V så att jag får att tangens V är lika med 3. Och 3, det är detsamma som 3 delat med 1. Och tangens V beskriver ju då förhållandet mellan den motstående kateten delat med den närliggande kateten. Så det enklaste jag kan göra är att låta den motstående kateten få längden 3 och den närliggande kateten få längden 1. Så jag ritar en sträcka här då. Så. Och så sen den motstående kateten ska vara 3 gånger så lång. Det hade varit lättare om jag hade haft ett rutat papper. Men jag hoppas att ni förstår principen här. Så där har jag vinkeln V. Och den där sidan är 3. Och den där sidan är 1. Motstående katet 3. Närliggande katet 1. Och då får jag det här förhållandet. Och har klarat B-uppgiften.